Sebastian Martinez, MMA-nytt här tillsammans med Daniel Temur som möter Svyatoslav Chabanov, vars namn jag säkert inte uttalat rätt, men vi går vidare helt enkelt. Så, du går match imorgon, IRFA 7, Sonnehallen, en ganska bekant gala, ett bekant ställe. Hur känner du att du börjar komma in i den här rutinen när det börjar bli lite mer vardagligt för dig? Ja, det känns bra. Det känns bra. Som vanligt, det känns som en dag i kontoret faktiskt. Man känner till det här. Jag gick match för en halv månad sedan igen. Timeboxes match, så känns bra. Varm i ringen, vet du. Och inga skador eller sådär från timeboxningsmatchen? Nej, jag klarade mig bra. Jag avslutade han i andra ronden, så jag var klar med fresh. Fint. Så det är kanske han som har skadat sig den här matchen? Stackaren, det vet jag aldrig. Okej, men då lyckas vi framåt. Du ska möta en ryss med ett svårtalat namn. En snubbe som verkar ändå väldigt lovande. Han är ganska erfaren ändå. En av dina mest erfarna MMA-motståndare. Hur mycket koll har du på honom? Nej, inom MMA, det här är en av mina tuffaste motståndare jag har kommit möta imorgon. Han är, vad är han? 5-2, där någonstans. Och det betyder ganska mycket MMA. Och han har gått i Ryssland, han har mött, tränat med duktiga thai-boxare som Levin Artem och de här. Han är bra stående fighter också och han är bra i marken. Han kör mycket rysk sambo och såna här grejer. Så han är stabil i marken också. Bra explosiva lås och allt möjligt. Men ja, som sagt, det är jag och han. Vet du. Jag bryr mig inte om hans lås och såna här grejer. Så jag gör allt mitt bästa där i ringen. Och det är mer han ska förbi. Exakt, exakt. Och du kommer ju då från en stående bakgrund, precis som din bror och Stadi Bossy som går huvudmatchen. Jag talade med Martin Akhtar, som också kommer från en stående bakgrund. Och han nämnde att nästan lite av en frustration över att i MMA så är det sällan han får stå med fighters, eftersom alla känner till hans stående bakgrund. De är hela tiden lägga honom på rygg. Är det också en slags frustration som du upplever? Ja, men de vågar inte stå med oss. vi är hästar. Nej, men alltså, ja, nej, men alltså, jag är alltid beredd på. Alltså, vissa vill ju stå lite grann, men alltså, vi är beredda på att de vill ta ner oss och såna här grejer. Men det är bara att försöka. Liksom. Och vi kanske tar ner dem också och låser ut dem, det vet man aldrig. Absolut, det är inte helt, det är ändå på kartan. Du, och som sagt, du står i bakgrund, du har blivit mer och mer bekväm med MMA. Vilket är din favoritsubmission än så länge, eller den som du är bäst på? Guillotine och armbar, måste jag säga. Sätter dem ganska bra. Finns det någon risk att vi får se dem imorgon? Det vet man aldrig, det kan vara en stor risk. Så vad har varit det största hindret i övergång, eller den största svårigheten i övergången från stående fighting till MMA? Utöver då det uppenbara att ja, grappling är lite svårt. Det var faktiskt att behärska hela gamet. Det var liksom, man måste behärska. Alltså i början när jag höll på med MMA, jag trodde liksom att jag måste anpassa mig till MMA. Liksom. Nej, men nu liksom, jag kör mitt game, jag kör min stil och de ska anpassa sig efter mig. Jag har lärt mig, jag kör mitt game. De ska anpassa sig efter mig. Jag ska inte anpassa mig efter dem. Så det är det. Jag kör på den stilen att jag fightas på det sättet jag vill. Inte som de vill. Och just do it. Så när du just do, gör det imorgon. Hur ser du då matchen sluta? Ni ställer då, någon har ett vapen mot ditt huvud. Hur slutar matchen? Kör. Jag lovar det. Jag säger så här, antingen det kommer gå alla ronder ut. Eller jag kommer sluta i första eller andra ronden. Det var jag tror. Men sen, du upp till er där ute, mycket heja och skrik på mig. Så om ni vill se ett avslut så får ni se till att hojta ganska ordentligt så att vi får höra det där vid arenan. Det är ni som avgör det. Det är ni som ger mig på det humöret jag vill vara, så levererar jag alltid som vanligt, det vet ni. Men då vet ni när ni ska se till att heja fram Daniel ganska ordentligt så får ni se knockout i första ronden, eller hur? Absolut. Kanon, men då vet fans vad de ska göra. Jag vet vad jag ska göra ringside i så fall. Och utöver det så tackar jag så mycket för tiden. Tack så mycket för MMA-nytt för att jag fick vara med. Och vi hörs och ses imorgon. Hoppas det blir en vinstintervju som vanligt. Det kommer.